Var ju domen då för Torimo. Viktigt att vinna teckningar. De här lägena förstås, och den där tar på en bra passning, får igenom den. Och här krymper man ut den, och jösses vilket skott han får på båda. Ja, och där har vi 2-1. Skogas räkning. Här kommer han. Gyllene tillfälle för Södertälje som har gjort ett mål i powerplay ikväll. Som gjorde två mot... Jaha! Titta! Veidemo. Det där är snyggt spelat och det smäller med Heikkinen som målskytt. Det är ett effektivt, vackert power. Det är första kedjorna som matchas mot varandra i öppningen. Olesen är kvar inne på isen, annars är... Veidemo får periodens första chans. Utomordentligt fint spelad i Södertälje. Och Olesen kommer fram på första läget, sen är Sten dubbeltät. Berglund. Sällan förlorar en man-man-duell. Här är Veidemo på väg igenom. Många långa dragningar. Rakt igenom Karlskogas försvar. Fruktsamt samarbete mellan dem under fjolåret som har fortsatt den här säsongen efter en trög inledning. Är de tillbaka på vinnarspåret med tur ut. Från Sten rensas undan precis framför. Claesson med en... Slarvig passning och här kan det bli Veidemo. Han letar efter sitt första mål den här säsongen. Blomstrand som har ett vasst skott. Och då skickar han iväg det för en styrning och det är mål. Där är Veidemo och där är hans första mål för säsongen. För... Det är spännande ut för Tingsryd. Med passningen som kan kosta. Här är Blomstrand och där är Veidemo. Är det ketchup-effekten här när Veidemo är... Somliga då som är trötta och behöver byta. Och då slarvas pucken bort. Och då kommer det där avslutet ifrån Veidemo. Som är nära att... Skås under två powerplay-mål senast. Mora har hittat lite bra lösningar här nu. Senaste matcherna i den här spelformen. Returen Veidemo som är så nära att få nita dit sitt första mål för... Den går fram till slut. Små marginaler. Väldigt, väldigt nära. Andersson. Under minuten kvar nu när Södertälje får en bra möjlighet här. Ska de avgöra? Ja, det är Veidemo som får chansen. Ja, det är inte slut än. Jo, där. Bouchard med flera finns på Bartas. Bäcker med... Skott från minst sagt snävinkel och så har vi ett släkten i värst mål, Anton Heikkinen. Det är många som Timrås, Viktor Lodin. Och här kommer en möjlighet för 4-0 och en är inte faran undanröjd för här kan målet komma men då stänger Pettersson till. Ja, vilken möjlighet för... Det kommer då Veidemo framåt, tar sig förbi, Veidemo utmanar och då klarar Hanses men han får med sig en straff. Det är straff utan för Lukas Veidemo. Ett bra powerplay från hemmalaget som kan vända nu då direkt. Matt Bailey kommer in från utvisningsbåset. Skottläge från Veidemo. En chansrik, rolig första period har vi här. Det är då som Nürnberg som har lite sysslor. Andra läget på Olesen. Fagemo för Bouchard som testar returen rätt ut och den, även den tar han. Nyrenberg som är aktiv med klubban där. Skit. Den går bra fart på Veidemo. Ett mindre miss riktat. Blomstrand härifrån Södertälje och då är det viktiga sekunder som går för hemmalaget. Bouchard håller den på rätt sida, skickar in den där bara på vinst och förlust. Blomstrand finns där också. Olesen knäpper iväg, det är så farlig ut. Jag har inte riktigt fått någon fäste här första fyra minuterna. En del SSK dock, här kommer nästa lyftning mot Henrik Lundberg. På returen blir det farligt. Och en undan här från Kristoffer Gossi. En på en
Första nätkänning för något av lagen. Då ska det bli även Bouchard lägger in för en styrning på returen nu då för Weidemo. Lundberg med paraden. Istället Johannes Nilsson som har åkt till båset. Kommer tillbaka här. Här finns även Bouchard som sätter i mål. Ja, det kommer till sist ett ledningsmål med 1-0-6 kvar. Let's check the